Han missar en tackling och så får han ett slag då i ryggen. Sen fastnar de ihop där lite granna. Faktum är att han fastnar med klubban inne i Brynäs bås. Så nästan ut som att det var en spelare i bås där som hade klubban. Det är Svedberg faktiskt som håller i klubban här. Och, men ändå, man måste ju för fan ha lite koll vad man gör på banan. Du kan ju inte dra ett yxslag rakt över en spelare. Här Nisse kommer in och missar en tackling, får ett slag i bakhuvudet. Sen är Svedberg, jag tror inte ens Svedberg håller i klubban, den fastnar. Och då drämmer Nisse Ekman då med det där yxslaget på Silverberg. Ja, det där blir avstängning, det råder ju inget tvivel om.